Nu ska vi titta närmare på praktisk syrgasbehandling, vilket är något vi ofta gör i kliniken. Målet är då att höja FIO2, det vill säga fraction of inspired oxygen. Hur högt är syrgaskoncentrationen på luften som patienten andas in? Det enklaste sättet vi gör det på är att vi använder en näsgrimma. Om vi sen låter den flöda med två liter per minut då kan vi förvänta oss ungefär att höja FIO2 från atmosfäriska 0,2 till kanske 0,25. Alla de här siffrorna som jag kommer att citera här är mycket stora variationer för det beror på om patienten andas med näsan eller munnen och massa andra faktorer. Men det ger en fingervisning i vilket fall. En näskrimma har i vilket fall en maxkapacitet på ungefär 5 liter per minut. Då kan vi förvänta oss att uppnå ett fio 2 på i runda slängar 0,4. Om vi vill öka flödet ytterligare så har vi alternativet att sätta på en vanlig ansiktsmask på patienten. På 5 liter så får vi fortfarande ungefär 0,4 men den har en maxkapacitet på 10 liter per minut, vilket då kan ge oss kanske 0,6-60% syrgas. Ni har säkert sett att de här maskerna ibland kommer med en reservoarpåse på slangen. Och om den här masken sitter ganska tätt med en reservoar så är chanserna goda att man uppnår ett FIO2 på 0,8. Om vi vill ha ett högre FIO2 eller kunna styra det närmare då har vi alternativet att använda en tät mask med en rubensblåsa där man tar över ventilationen på medvetslösa patienter. Alternativt att intubera. Och då är den högsta FIO2 vi kan förvänta oss att uppnå 100%, 1,0. Som vi sa i förra filmen är alltså FIO2 den koncentration syrgas vi uppnår i övre luftvägarna. Den avgör vad vi får för syrgastryck i alveolerna som i sin tur driver vilken koncentration syrgas i blod vi uppnår, PAO2, Arteriellt syrgastryck. Vi kan göra ett exempel med siffror här där vi har 40% syrgas, kanske med en grimma med 5 liters flöde, vilket ger ett syrgastryck på den inandade luften ett partialtryck för syre på cirka 40 kilopascal. När det väl har nått ner till alveol alveolerna och har befuktats och spätts ut lite med utandad luft så kanske po 2 ligger kring 35, vilket borde då, om gasutbytet och ventilationen är tillräckligt, ge ett po 2 på kanske 30. Om detta skiljer sig väsentligt så är det för att gasutbytet på något sätt är kompromitterat. Det sista jag ska säga om syrgasbehandling är några ord om hypoxic drive. Patienter med kroniskt förhöjda koldioxidhalter, till exempel våra patienter med KOL, är beroende av ett lägre syrgastryck i blodet för att hålla igång andningsdriven själva. Och när de här patienterna kommer in med en exacerbation så kan vi ibland hänga på dem för mycket syrgas vilket gör att syrgastensionen stiger, hypoxic drive försvinner och att de sänker sin andningsfrekvens så mycket att de går in i en kolsyrenarkos. Det här är ett reellt problem som man måste vara Varse, men det får inte leda till att de här patienterna tillåts bli kraftigt hypoxiska, för det är direkt livsfarligt på en mycket kort tidshorisont. Om man befinner sig i det läget så är lösningen inte att reflexmässigt sänka syrgasbehandlingen, utan att höja övervakningen istället. Och det kan vara viktigt att komma ihåg i den kliniska vardagen.